Ohärdade plastkomponenter får aldrig komma i kontakt med huden. Engångshandskar av nitril ska användas. Byt genast handskar och kläder som förorenats eftersom härdplaster tränger igenom materialet. Vid spill på huden, tvätta genast med tvål och vatten. Skyddsglasögon, visir ska användas vid hantering där risk för stänk förekommer. För den som använder kontaktlinser är det särskilt angeläget att skydda ögonen då linser kan skadas och på så sätt förvärra skadan i ögat. Vid stänk i ögon spola ögonen minst 15 minuter och kontakta läkare. Mobila ögonduschar ska finnas lättillgängliga på arbetsplatsen. Se till att ventilationen är tillräcklig. Punktutsug kan behövas. Använd sugen som punktutsug. Använd alltid munskydd. Använd utsug eller putsbox vid slipning av proteser, bettskenor eller ortodontiapparater. Använd munskydd vid arbete som dammar. Våtslipa om möjligt då härdat material innehåller ohärdade rester.